Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en jätte efterlängtad empties. Jag har inte gjort det här på några månader, för att jag har helt enkelt inte tagit slut på så himla mycket grejer. För det första så har jag gjort en väldigt basic hudvårdsrutin sista månaderna. Jag har hållit mig till att rengöra huden, smörja in mig med kanske ett serum, exfoliera någon gång i veckan och smörja in mig med kräm och solskydd givetvis. Annars har jag typ inte gjort så himla mycket och då går inte så jättemycket produkter igenom. Jag har jobbat jättemycket, det har varit jättemycket med kanalen, det har varit väldigt väldigt mycket överlag. Så att hudvårdsrutinen har inte blivit prioriterad mer än en väldigt basrutin liksom. Givetvis har det gått åt en hel del grejer ändå. Jag tänker att vi kör igång helt enkelt. MTC är alltså en serie där jag pratar om smink och hudvård som jag har tagit slut på. Och som ni ser är den relativt stor. De första två grejerna som ligger är två stycken såna här paket med makeup remover wipes ifrån Depend. Det här är deras Everyday Eye Makeup Remover Wipes. Och det här var mina sista ifrån Depend tror jag. Jag tror inte att jag har några fler någonstans. Det här är en av mina favorit wipes någonsin. Jag använder bara wipes typ till händerna om jag ska ta bort produkt under ögonen när jag gör såna här typer av sminkningar och så. Jag ber om ursäkt för lätet i min dator, jag glömde stänga av ljudet. Och de här är kanonbra, så de tycker jag jättemycket om. Sedan har jag tagit slut på ett torrschampo och det här är Budgies The Purifying Charcoal Dry Shampoo for Detoxed Freshness. Den här köpte jag när Budgie var nedsatt på Kix och hade erbjudande för ett tag sedan. Och min favorit som jag också tror att jag har tagit slut på än, för jag kanske inte har hunnit lägga i den här. Då kommer det på nästa empties. Men det är i alla fall deras Volume Dry Shampoo, det är ju mitt favoritshampoo från dem. Men Fashion Inc, alltså Alexandra som driver Fashion Inks bloggen, hon sa att det här var hennes favorit så jag ville testa den här. Och jag tycker jättemycket om den här, men jag har insett att jag inte älskar den av den anledningen att det flyger överallt. Alltså om jag har mina sminkskåp som står här vid sidan öppnade, då är det som en, alltså då är det som att någon har haft 6 månaders damm efter en användning, trots att jag, du vet, så här, tar bara väldigt lite varje gång. Och där, det tycker jag är tyvärr en dealbreaker. Annars var det här ett skitbra torrschampo, men jag kommer inte köpa igen av den anledningen att jag tyckte att det flög överallt alltså. Jag har en handtvål, det här är en ingefära handtvål ifrån The Body Shop. Det är en av mina favoritdofta, den var limited edition förra sommaren, jag köpte den på rean i julas. Och nu har vi tagit slut den, vi har gått igenom väldigt mycket tvål till händerna. Eftersom corona är här och knackar på dun. Men jag har nog inte sparat alla tyvärr, eller det har jag inte. Men det har vi i alla fall gått igenom. Jag har också gått igenom en duschtvål, det här är Indie Beauty, Therese Lindgrens märke, det här är deras Your Body, alltså deras vegan, caring och cleaning shower gel. Både jag och Fredrik har använt den här. Och jag tycker den luktar jättefräsch, den rengör bra och så, jag känner mig inte torr eller stram efteråt. Den här har jag fått i pressutskick för ett ganska bra tag sedan, kanske början av året. Och jag är jättenöjd med den, jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa den igen. Det enda är att jag personligen gillar en duschtvål som luktar ganska mycket mer. Alltså jag vill gärna såhär, men den är jättehärlig som en bra neutral duschtvål. Och det har vi alltid en i badrummet som både jag och Fredrik kan använda oss där. Eller om vi ska göra någonting där man kanske inte ska dofta så himla mycket och så, så är det alltid bra att ha en bra basdusch. Och det är verkligen den här, kan verkligen rekommendera. Bra pris också, fantastisk pump. Jag tror att jag kommer spara flaskan faktiskt och kanske hälla i någonting annat nu. Sedan har jag tagit slut på en Philip Kingsley Elasticizer Therapy. Det här är ju en mask ifrån då Philip Kingsley, en hårmask. Och det här är en av mina absoluta favoritmasker antagligen någonsin. Älskar doften på den, älskar hur den får mitt hår att kännas. Den återfuktar och gör huvudet, eller håret jättemjukt och följsamt utan att torka ut det. Jag har ju ganska torrt hår nu efter att jag färgade mitt hår blått. Det är dags att fylla på lite här, men ni ser att det är blått. Och mitt hår är ju givetvis mycket torrare efter att jag blonderade det. Det är ju mer skadat allting. Och jag verkligen älskar den här. Skulle 100% kunna köpa igen. Jag har lite hårmasker att gå igenom nu, men jag älskar den. Jag har ett body butter, det här är Body Shops Rich Plum, deras softening body butter. Jag har också, det här är också en sån här grej i år, jag har säkert gått igenom 4 eller 5 till sån här som jag inte har visat mina empties och som jag har slängt, eller Fredrik har fått med skvätten till jobbet, eller du vet sån här grejer. Så att jag har gått igenom betydligt fler såna här, det ligger en till här i, det här är Pink Grapefruit, det är också en av mina, alltså det här är också en av mina favoriter. Mm, den är liksom fräsch och enkel, och Rich Plum var en av mina absoluta favorit såhär limited edition dofter som jag tycker Body Shop någonsin har haft. Den är helt fantastisk, jag tror att jag har 1 eller 2 såna här Rich Plum kvar, men de är så himla bra.
älskar Body Shops Body Butter, det vet ni. Jag jobbar ju på Body Shop igen, så att det är inte så att det kommer vara någon mindre typ av Body Shop i mina videor, snarare mycket mycket mer. Sedan har jag också en liten från Pixi, deras Makeup Melting Cleansing Cloth. Jättebra. Men Makeup Wipes är Makeup Wipes, de gör ofta sitt jobb. Jag tycker om The Pens bättre. Jag har en deodorant, det här är en också från Body Shop, det är en aloe vera deodorant. Den här älskar jag, det här är verkligen min go to. Men om ni har hängt med mig på MT, så jag brukar tjata om det här, så har jag väldigt svårt att hitta en deodorant som funkar på mig över en ganska lång tid. För jag får ont efter typ så här en, och sen köper jag en till, och då kan jag inte fortsätta använda den. Det här är alltid min go to. Jag har alltid den sån här hemma, och om jag börjar få ont av en annan så använder jag den här några veckor, och då brukar det bli bättre. Jag vet inte vad felet är. Jag vet att ni tjatar om massa olika deor och så, men jag tycker att jag testat det mesta. Jag älskar i alla fall den här från Body Shop. Sedan har jag tagit slut på en brun utan sol, och det här är, flaskan ser rätt äcklig ut. Det här är en av de bästa brun utan sol som jag någonsin har testat. Det här är Vita Liberatas Invisi Foaming Tan Water. Det betyder inte att det är min absoluta favorit, men det är en av de bästa jag testat. Det här drar dock ner betyget. Kolla hur den här toppen ser ut. Det här har alltså varit i den här färgen. Ni ser att den har liksom flexat av överallt, och det här har hamnat överallt, och det går inte att få bort det här själva typ. Det är typ färgen på plasten som har krymplat bort liksom. Skulle definitivt kunna tänka mig att köpa den här igen, men varnar för den här delen. Men brun utan solmässigt, superlätt att applicera. Doftar inte speciellt mycket, lite grann, men inte äcklig bus, utan bara lite lite. Och den är fruktansvärt dryg. Älskade den här, perfekt för min ljusa hudton. Inte ett dugg orange, inte ett dugg fläckig, men ganska dyr. Det här är medium till dark förresten, förlåt. Ganska dyr, men värd varenda krona. Verkligen. Jag har gjort slut på en sån här ögonbrynsknivar. Vanligtvis brukar jag spara ögonbrynsknivarna, men sen så skurade jag mig på en, tänkte jag säga. Jag har fortfarande ett litet ärr kvar här, och då vågade jag inte ha dem kvar den här längre. Så jag har gjort slut på 3 pack såna här ögonbrynsknivar, som jag använder till muschen framförallt, och runt mina bryn när jag inte orkar plocka dem då. Så det har jag tagit slut på. Älskar dem från The Pen, jag tycker det är de bästa. Absolut. Jag har tagit slut på Purifying Gel. Oh, det kom ut lite grann. Den var nästan slut. Det här är Purifying Gel Cleanser ifrån Makeup Store. Jag älskar den här. Det här är en ganska, även om den heter så här Foaming Gel Cleanser Purifying bla bla bla, så är den ganska flottig, skummande rengöring som är svin nice. Min hud älskar den här, älskar förpackningen, jag älskar doften. Priset är inte heller dumt. Verkligen super super bra rengöring. Lämnar min hud perfekt rengjord, som andra rengöring då. Som perfekt rengjord utan några som helst konstigheter. Absolut älskar den. Och jag har älskat den här i kombination med Makeup Stores nya Cleansing Butter, som jag också tagit slut på. Helt galet bra. Den här kostar bara 155 tror jag. Och den luktar också gött. Cleansing Butter är inte det bästa jag någonsin har testat, men det är ett väldigt bra Cleansing Butter. Mitt favorit är fortfarande kamomillsmöret från Body Shop, men de här två ihop har min hud älskat. Och jag blev chockad när jag liksom fortsatte använda dem om och om igen. Men de är jätte jättebra. Och Makeup Store kanske inte kända för sin hudvård så himla mycket, men de här är de bästa grejerna från deras hudvård tycker jag. Det här och Face Misten. Galet galet bra. Så de kan jag verkligen gott rekommendera. Och Makeup Store har ju väldigt ofta 30% och så på hela sortimentet. Då blir de väldigt väldigt prisvärda. Jag har tagit slut på några såna här. Det kommer fler här i, men jag plockar inte upp fler. Vi ska ju bara prata om det. Det här är ministorlekar utav Shea. Shea skrubben ifrån Body Shop. Det är en sockerbaserad skrubb som är riktigt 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 återfuktande, för den är ganska flötig. Eller inte återfuktande kanske, men den är riktigt mjukgörande och lämnar inte huden uttorkad. Och den är riktigt flötig då och riktigt rivig. Och den heter alltså Exfoliating Sugar Body Scrub, och det är mangon och shean ifrån Body Shop som är i den här formulan. Och den är så jävlans bra. Fruktansvärt bra, går ju ofta genom de små. Jag fick en hel hög sån här av någon anledning när jag jobbade på Fredsgatan. Alltså jätte många. De hade nog, undrar om de kom felmarkerade eller någonting sånt. Jag fick i alla fall en hög. Och de här är bara så himla bra. Så nu har jag snart gått igenom alla små. Men det är ofta den jag köper. Jag har gått igenom lite sheet mask. Jag har gått igenom en till sån här, jag pratade om den här förra månaden tror jag. Det här är Wishfuls Chin Lift. Den här masken, som jag fick väldigt ont bakom öronen. Och jag gjorde ingenting fel. Den satt lika dåligt den här gången också. Jag har använt en sheetmask från W7, den var okej. Jag har kört igenom flera såna här, men jag har nog inte varit så duktig på att spara dem. Kanske några till. Masker ifrån Foreon UFO. Mina favoriter är H2O och Youth Junkin.
Det är mina två favoriter, det är de jag använder allra flest också. Nu såg jag dock att mina Youth Junkies var slut. Så, Foreo. Där var en till sån här Shea skrubb. Sedan har jag gått igenom en SPF, jag har egentligen gått igenom massor av SPF. SPF är en sån här grej, jag ställer massor i badrummet, skriker på Fredrik 20 gånger om dagen, använd SPF, gubbjävel. Och sen så säger han, okej då, och så gör han det. Och sen när de börjar att bli halvslut, då tar Fredrik med dem till båten. Och så säger jag till Fredrik, vi måste ta tillbaka dem hem så vi kan prata om dem på kanalen. Och då glömmer han det. Så de kommer aldrig hem igen. Det här är en av dem jag tog slut nu häromdagen, som när Fredrik inte var hemma. Det här är Shiseido's Urban Environment UV Protection Cream Plus SPF 50. Absolut avgud den här SPFen. Det är en av de bästa SPFerna på planeten tycker jag. Och speciellt om man har torr hud. Den ger väldigt mycket fukt i huden utan att kännas flottig. Absolut älskar. Ger lite av ett white cast, så att om man är lite mörkare så kanske inte den här kommer vara perfekt. Men it's damn good alltså. Jag har tagit slut på en dusch, eller det är lite kvar i kanten, men det är svårt att få ut i de här flaskorna tyvärr. Det här är Lush Galakas. Galakas. Spelar ingen roll. Den här är en juldoft tror jag. Eller den var i alla fall från typ i julas eller höstas. Absolut avgudar. Alltså absolut avgudar. Jag älskar den här doften. Den är helt sjukt bra. Jag har köpt en body mist från Lush i en väldigt liknande doft. Citrusig, fräsch, lite söt. Absolut fantastiskt. Jag gillar ju Lush jättemycket. Men det är också, ni vet sådär, man jobbar på body shop, då är det svårt liksom att motivera att gå och köpa typ på Rituals eller Lush och så, för att jag älskar ju body shop så himla mycket. Det är svårt att motivera det tycker jag. Men jag älskar Lush, det gör jag verkligen. Jag har tagit slut på ett Avene Thermal Spring Water. Det här är typ som en mist med vatten då som man kan sprida. Den här har jag faktiskt haft i mitt makeup artist kit, fast jag har plockat ut den nu sedan några månader tillbaka och använt den hemma. Men det här är jättebra om man inte har tillgång till rinnande vatten, och ibland så vill man bara fräscha upp sminket eller basen eller whatever med lite vatten, och då är den här fantastiskt bra. Jag har till och med använt den många gånger för att blöta en beautyblender och så. Fantastiskt bra. Jag har börjat käka de här. Det här är Hair Last, deras hair growth formula, och jag har ätit upp en, nu har jag ätit upp en och en halv tror jag ungefär. Och fantastiskt bra än så länge. De är lätta att svälja. Det är inga konstigheter, de smakar inte skit som de flesta såna här brukar göra. Den här har fått jättemycket bra betyg, och jag fick hemskickade från Hair Last 3 månader, och ja, jag har gått igenom lite mer än. Så jag får väl återkomma med någon typ av recension om 2 burkar till då. Jag har också en rengöring, åh, mitt äckliga hår sitter på de här, jag är så ledsen. Det här är en rengöring från Rodial, deras Vitamin C Brightening Cleanser. Jag tycker om den här, jag vet inte om jag tycker att den är värd prislappen. Det är en bra cleanser, den har rengjort mitt hud, lämnat mycket lyster etc. Men prislappen är ganska hög, och jag tycker att det finns billigare cleansers som gör jobbet bättre, ärligt talat. Men det är inte en dålig cleanser, det är bara inte en favorit. Jag har tagit slut på en butter bronzer ifrån Physicians Formula. Sanningen är att i slutet så gick den sönder, så jag fick slänga de sista små bitarna. Men i stort sett hela den här har jag gått igenom. Det här är alltså Physicians Formula butter bronzer, murmuru butter bronzer, light bronzer är det här. Det här är en av mina absoluta favoritbronzers av all time, obviously, eftersom den snart är slut. Jag ska köpa en ny, men jag tänkte att jag har så mycket bronzer så jag väntar tills det är något typ av erbjudande på Physicians Formula eller så. För det kommer ju att gå liksom så här 20% på Lyko och sådana där grejer. Ja, och jag älskar den här. Det här är verkligen en av marknadens absolut bästa bronzers, punkt slut. I love it. Jag har lite ögonbrynspennor och sånt här, vi ska se. Jag ska bara ställa ifrån mig. Jag har en ögonbrynspenna, deras Superfine Brow Liner från H&M Beauty. En av marknadens bästa mini såna här mini pennor, fantastisk. Kostar 69,50. Linda Hallberg kommer jag inte prata om på kanalen längre, så den slänger vi bort. Superfine Brow Liner då, den är svinbra. Jag tror att den kostar 69 spänn. Superdryg, superbra, finns i jättefina färger. Verkligen ett H&M Beauty kap. Jag har också tagit slut på en Eyebrow Pencil Slim och Thin ifrån Dependy för en Ebony. Också en svinbra, men jag älskar ju, min absoluta favorit är vi ska se om jag kan visa den. Den här ju, det här är deras nya Everyday Eye Pencil. Så jag föredrar den här framför den vita. Den vita är skitbra, men jag föredrar den nya. Löjligt bra dock, också bra pris.
Sedan är det en från Viva La Diva som är en eyebrow fine liner. Och det är alltså en sån här liten penna, du vet, man kan göra hårstrån med. Och jag har använt en liknande produkt idag, men den här har tyvärr torkat ut och tagit slut. Jättebra, älskar jättemycket. Lite varm för när jag har svarta bryn så här. Men absolut avgudad sån här typ av pensel. Jag är verkligen sen på den vagnen. Men den är skitbra verkligen. Så jag kan verkligen rekommendera att ni, om ni hittar en bra färg, för den finns inte så jättemånga, så är det här ett jättebra alternativ. Sedan har jag gått igenom ett franslim från Duo. Det här är mitt favorit, det vet ni, det gröna. Det finns inget bättre franslim på den här marknaden. Jag har tagit slut på en mascara från Sephora Collection. Det här är deras Sinoscope. Den var okej. Jag har inte så mycket att säga, jag tyckte bara att den var okej. Jag har tagit slut på en liten MAC Fix Plus. Eller du gör det lite kvar. Kan du mista mig snälla? Nu förstår jag varför. Det kom bara i stora spott. Det här är i alla fall Fix Plus med ros. Och den här älskar jag så jävla bra. Älskar Fix Plus, det vet ni, jag har alltid en hel hög gång. Och det råkade bara vara rosen som tog slut den här gången. Och den är sjukt galet bra. I love it. Ett par fransar ifrån Depend, det är Nova. Mina absoluta favoritfransar, jag har faktiskt gått igenom flera av den här. Men jag visar den i alla fall. Nova gör ju några av, eller Depend gör ju några av mina favoritfransar. Och stylen Nova är mina perfekta fransar för alla tillfällen. Absolut. Om ni gillar bredare ytterkanten, sådana typer av fransar, så måste ni kika in det här. För det är marknadens bästa sådana. De är lätta att ta på, de är inte för tunga. De är inte lika dramatiska som de gör på mig nu. Bra pris. Absolut avgudar. Det måste vara deras foaming då. Svinbra. Jag har tagit slut på en setting spray ifrån Kix Beauty då. Kix Beauty finns ju inte längre. Det här är deras setting spray. Så vi behöver inte prata så mycket om den. Jag älskade den, men finns inte längre. Jag har tagit slut på ett pre-cleansing oil ifrån Skin City. Det var en sån här, ni vet, som man... som ett oljestick. Absolut älskade också. Verkligen skulle kunna tänka mig köpa om för att ha när vi reser. Nu vill jag testa den här ordentligt, så därför har jag använt den ordentligt så att jag kunde lämna den session. Men det här är en av de bästa oljerengöringarna som jag har testat faktiskt. Och älskar upp formatet när man är borta och reser och så, och inte alltid vill hålla på. Jag vet att det inte alltid är det mest hygieniska, men det här är bara en pre-cleanse, så det gör mig ingenting. Absolut rekommenderar. Jag har testat en Sephora Caffeine Eye Mask. Svinbra, absolut fantastisk. Nu ska vi se här. Jag har fyra små saker kvar. Jag har tagit slut på ett puder ifrån Elf. Det här är deras typ under eye setting powder. Svinbra, verkligen en liten förpackning, men så himla bra. Jag har tagit slut på en Estee Lauder Advanced Night Repair i 7 ml tror jag det är. Ja. Och det här är, om ni hängt med på kanalen jättelänge och tittat på mina äldsta empties, så är ju det här en av mina favoritserum of all time. Det är ett fantastiskt fuktserum som verkligen reparerar upp huden. Svinbra verkligen. Kan inte rekommendera mer. Absolut fantastiskt. Jag har också tagit slut på en Better Than Sex liten mascara ifrån Too Faced. Också helt ok. Och sen har jag också sist men absolut inte minst ifrån Depend tagit slut på deras Eyelash Fortifying Growth Serum. Tanken var hela tiden att jag skulle göra en full recension på det här, och jag spelade in första dagen, första veckorna, och sen kraschade min dator för ett tag sedan. Om ni hänger med på Instagram så kraschade hela min dator och alla mina filer försvann. Så jag kunde inte spela in min video på den här, och jag är så ledsen. Det här är ett fantastiskt serum, skulle absolut kunna tänka mig att använda igen och igen och igen och igen och ytterligare en gång till, för det här är skitbra. Inte jättebilligt, men billigare än de flesta andra konkurrenterna, så jag kan verkligen rekommendera det, för jag märkte en stor skillnad både i täthet och allting, men materialet är borta. I'm so sad. Så det var allting för mina empties. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt. Jag vet att det är länge sedan jag gjorde den. Jag lovar att jag ska bättra mig. Det blir några gånger till i år. Och nu vet jag att det är rätt mycket saker som börjar ta slut. Liksom. Jag har haft en liten uppåtgång här. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!